Sensation. Distansen den är 2140 meter och autostart. Och start har vi om 5 minuter. 5 minuter till start. STL klass 2, försök 2 i meeting 1. Och ekipagen, de 10 nu med 100 meter kvar till start. Invändigt 1 GRJ's Wolverine. Här kommer 4 The Noble One, 5 Thunder Rick. Då galopperar 5 Thunder Rick. 4 The Noble One har ledningen där i andra spår. 10 Jamaica Boko. Via tredje 6 Enrico Ha. 4 The Noble One ner där bakom. 6 Enrico Ha. Tredje 1 GRJ's Wolverine. I andra spår 10 Jamaica Boko, 2 Lennart Sjöhammar, längre ner i andra spår 8 Tempo Rino, 9 Jackpot Band. 500 meter med 4 Double One i ledningen, kilometertiden är 14 i ryggen 6 Enrico Ha, invändigt som 3 1 GRJ's Wolverine. Utvändigt som första 10 Jamaica Boko har bjudit rygg till 2 Lennart Sjöhammar. Fram som 4 på innern, 3 Winnie the Pooh med invändigt även 5 Thunder Rick. 8 Temporino placerat som 3 i andra spår, därefter 9 Jackpot Band, 7 Rise Oh Lord. De avslutar tillställningen som har 1200 meter till målkilometertiden med 4 The Noble One främst, 16,2. Leder här med ett drygt varv till mål har sällskap av 10 Jamaica Boko. Där bakom duon 6 Enrico Ha, 2 Lennart Sjöhammar. Invändigt 1 GRJ's Wolverine, utvändigt 8 Temporino, 9 Jackpot Band. Inga rörelser i fältet alldeles strax ut på långsidan. Längden för 4 The Noble One, 10 Jamaica Boko utvändigt. På innen 6 Enrico Ha, utvändigt 2 Lennart Sjöhammar. 9 Jackpot Band provar en bit ner, med i ryggen 7 Rise Oh Lord. Ekipagen med 500 meter till mål in i svängen. 4 The Noble One i ryggen, 6 Enrico Ha, 10 Jamaica Boko finns i andra spår. En bit ner duon 9 Jackpot Band, 7 Rise Oh Lord. De här är i utgången av svängen, 4 The Noble One före 6 Enrico Ha. Här kommer 9 Jackpot Band.
Luckan finns för 6 Enrico Ha. Invändigt 4 The Noble One. Här kommer 6 Enrico Ha. Med torrt spurtkrut 6 Enrico Ha. 9 jackpotband. Det är 9 jackpotband. Jackpotband och Oskar J. Andersson. 2 nummer 6 Enrico Ha och 3 nummer 4 The Noble One. Ordningsföljden 9, 6 och 4. Jackpotband är uppförd av Tommy Engberg och Dorothy Mellqvist. Ägs av Håkan Säljström, Fredrik Tengstad tränar och Oskar J. Andersson kör till segern. Segertiden 15:03. Hederspris till segrande hästs ägare och hästskötare. Och detta var den 31:a segern för Dalatravs tränad häst inom V75 2019. Och en som har varit med och bidragit till dessa framgångar är ju Oskar J. Andersson. Och vi har pratat lite championsrid där, Oskar. Nu är det du som leder. Det här var på att bli riktigt rafflande det här. Ja, jag har dålig koll faktiskt. De andra har ju lyckats vinna hittills idag, så det är lite svårt att hänga med. Men om det är så och att du säger det, så hoppas jag verkligen det. Det är klart det är spännande. Det är en liten extra krydda sådär. Vi försöker vinna alla lopp vi är med i kuskar, men att lyckas bli champion, det hade ju såklart varit stort. För dig då och alla andra kan vi då säga att du har 25 segrar just nu och flera andra platser än Jorma som också har 25. Och strax bakom så har vi Ulf Olsson som har flera andra platser än dig. Så att ni tre, det är det handlar om och ni har alla chansen i allra högsta grad. Den här hästen var riktigt bra. Han tog dem den tunga vägen. Ja, verkligen. Det var imponerande. Jag hamnade ju okej på det på ett sätt. Han är på att hoppa efter 100 meter, så jag tappade en position på det. Men fjärde ut är väl okej. Och okej ryggar också. Men samtidigt så var det de allra bästa eller värsta motståndarna längst fram. Så jag var rädd att jag inte skulle få någon rygg. Men hoppade såklart när jag styrde på att jag skulle få en rygg. Men nej, han fick jobba själv och gjorde överraskande och väldigt, väldigt bra. Ja, verkligen. Nu ska du få göra som Uffe Olsson fick göra alldeles nyss. Du ska inta tronen där borta. Vänta. Du ska först signera den här. Lite snyggt. Och ja, den påsen du fick av mig, den här, det var väl... Ja, det, ska vi se så att vi blandar ihop påsar. Är lika i dem, eller? Ja. Mm. Ja, du skriver på det och så hittar du någon trevlig människa på vägen bort till din tron. Och så önskar vi god fortsättning på resten av tävlingsdagen här. Under tiden tar vi fram Fredrik som är den som har ställt i ordning den här hästen så att han trots det här inte allt för oförmånliga loppet gentemot konkurrenterna var mogen att vinna. Det var starkt gjort. Grattis! Ja, tack så mycket. Visste du att du hade satt han i sån här ordentlig, fin författning? Nej, det kan man väl aldrig veta, men jag har haft en bra känsla sista veckan. Jag tyckte han var väldigt fin förra loppet och med mycket krafter kvar. Och det verkar som det satte sig rätt. Och ja, det är riktigt kul. Och du har väl haft ett 2019 som du är nöjd med på det hela taget, gissar jag? Ja, på det hela taget är det bra. Vi har ju vunnit fler lopp i år, men kört in lite mindre pengar. Så att, men jag är nöjd, det måste jag vara. Du har all anledning att se fram emot 2020 med tillförsikt, tycker du, eller? Ja, men det tycker jag. Jag tycker jag har några stycken som jackpot och ett par till som är i hans klass. Så att, men det ser spännande ut. Då önskar vi dig god fortsättning på de här älgerna som vi befinner oss i just nu och ett mycket gott 2020. Ja, tack så mycket.